heter Emmy och jag är 25 år gammal. Och idag är jag här för att få se vem min hemliga beundrare är. Jag vet faktiskt inte om jag tycker att det är smickrande eller om jag tycker det är lite så här stalkervarning. Det beror helt enkelt på vem det är som kommer komma ut därifrån. Så att jag är nervös. Jag var ju med tidigare år i Bachelor och tyvärr fann jag inte kärleken i mitt liv där. Men sen jag kom hem så känner jag ändå att jag har förstått vad det är för typ av person jag söker. Så att jag fick ändå den visdomen med mig hem. Min typ av kille är lugn. Jag klarar inte av Casanova-killar som tror att kolla på mig, här kommer jag, äger rummet, snickesnackar, kan allt och ska berätta allt och sätta sig över mig. Det går fett bort alltså. Jag heter Hanna, jag är 26 år gammal. Jag är här idag för jag ska träffa min bästa kompis Emmy och vill berätta för henne vad jag känner. Vi träffades genom ett tv-program, Bachelor. Jag och Emmy kom ju väldigt nära där och blev jättebra vänner. Och där och då så hade jag väl inte tänkt någonting på att vi kanske skulle kunna bli ett par eller att vi skulle ha några romantiska känslor för varandra. Men vi hade väldigt mysigt tillsammans och vi myste lite grann. Hej Hanna! Hej! Hur mår du? Jag mår jättebra. Ja, men jag mår bra. Du känns så chill. Nerverna sitter på insidan. Ja, de gör det. Ja, men vad skönt. Mm. Du har ju bjudit ut Emmy. Ja, det stämmer. Och du vet inte ens om hon gillar tjejer. Nej, jag har ingen aning. Det är jättespännande. Jag tror att Emmy är ganska öppensinnad. Men jag vet faktiskt inte om hon skulle kunna få känslor för en tjej. Men jag hoppas det. Ni var ju på Bachelor för att hitta en kille egentligen. Och när liksom började du inse att det var henne du ville ha och inte någon av killarna? Det var nog efter programmet faktiskt. Efter att det började sändas på tv och allt sånt. Så, som jag började tänka i de banorna. Jag har ju aldrig dejtat tjejer innan. Så jag har liksom aldrig tänkt att en vänskap kan bli någonting annat just hos en tjej. Men det känns ändå som någonting annat än vänskapskänslor. Så att, Gud, det är ju helt sjukt ju. Och du har lyckats hålla på det här så att hon inte vet någonting. Mm, jag har bitit mig i tungan. Och hur känns det att äntligen få berätta det här då? Ja, det känns jätteskönt, fast också jättepirrigt. Alltså risken finns ju att Emmy tror att det är ett skämt. Men jag tror faktiskt inte det ändå. Fast man vet aldrig. Fan! Alltså jag blir jättenervös när jag tänker på att jag snart ska få träffa personen. Jag vill typ kräkas, bajsa på mig och samla ihop allt efter. Jag har jättemycket känslor faktiskt. Det pirrar jättemycket i magen. Nej men det känns skitnervöst faktiskt. Jag är lite rädd att vår vänskap kanske... Nej, jag tror inte att det är någon fara med den faktiskt. Hoppas jag. Ah, min mage håller på att explodera. Ah! Fan. Ah, min mage håller på att explodera. Kan du bara komma ut från den där jäkla hörnen nu eller? Okej. Hej. Hej. Åh gud, jag är så jävla nervös, jag skakar. Åh gud. Fy fan, oj. Nu hör ditt hår i min mun. Fan vad stör du är. Ja. Och snygg. Detsamma. Ja, du har inga frågor till mig eller? Du bara, det här kändes självklart. När jag såg Hanna komma runt hörnet så kände jag, va? Vad i helvete? Nej, eller? Alltså, det var liksom en cocktail av alla känslor du kan tänka dig att man känner. Och mycket i, hur ska jag känna och tänka nu? Nej, men det här är ju faktiskt inget skämt. Jag vet inte om du ser det som ett skämt. Men vi har ju kommit varandra så himla nära. Och jag tror att jag tycker om det mer som en barnvän. När har du kommit på det här? Det har kommit under tiden programmet har visats i höst, alltså Bachelor. Mm. Alltså du var ju min trygghet där inne i huset och jag har alltid känt liksom att du är min bästa vän.
Men jag tänker att, jag vet inte, det kanske skulle kunna vara någonting mer än bara det. Men gud vad sjukt att jag... Det här var jag 0-0-0 beredd på, förlåt. Är du chockad? Ja, alltså. Jag är chockad och lättad och, ja men gud vad skönt. Men ja, jag är mest chockad. Jag trodde du var sjukt olesbisk. Ja, jag vet. Jag har sagt att jag är sjukt olesbisk. Tack. Ja, skål då. Vi kan köra en sån. Jag tror att jag behöver lite alkohol. Alltså nu är det jäkligt svårt att läsa av Emmy. Jag brukar alltid ha lätt för det. Men hon var så jävla chockad när jag kom in. Jag önskar att hon var lite mer glad från början. Inte så chockad. Åh men gud vad sjukt, jag vet inte vad jag ska säga. Mina tankar snurrar i 170 och jag vet inte om... Är hon seriös? Kommer hon vilja det här? Är hon redo för det här? Är jag redo för det här? Åh jäklar. Ja, det är helt sjukt. Jag antar väl att du håller med om att vi kommer varandra väldigt nära där nere i Sydafrika. Jo, alltså jag trodde typ att det som hände i Sydafrika skulle, skulle stanna i Sydafrika. Eftersom du var så hård med vart du stod, så att säga. Vi hade ju lite mysigt, vi kom varandra väldigt nära. Mm. Vi har myst. Vuxen myst. Hur har du tänkt och känt det som hände där nere? Det som hände. Nej, men jag har väl också känt lite så här att men det händer där och stannar där. Men det har ju inte gått då och inte börjat tänka på det ibland här hemma. Och det är väl också lite därför som jag har velat göra det här och berätta för dig vad mina tankar går och vad jag känner. Jag tycker du är så modig som gör det här. Och jag har varit så otroligt rädd också över vår vänskap. Vad som, alltså om du inte hade känt någonting för mig. Mm. Att den kanske hade varit förstörd. Det skulle den aldrig vara oavsett vad. Bra. Det känns jätteskönt att höra. Fast sen vet inte jag, så här, jag har hört att du har dejtat någon tjej eller så. Och du vet ju att jag inte har gjort det heller. Mm. Men hur står det till det liksom, att dejta en tjej? Det skulle vara något nytt. Och jag är inte den som är den. Förlåt, jag blir så stressad. Ja, jag kände ju när jag kom hem från Sydafrika så kände jag att jag hade velat liksom träffa dig på det viset. Men jag försökte typ så här, inte tänka på det typ. Är det sant? Mm. Det var sjukt att du ändå har tänkt om tankarna. Ja, det är klart. Med tanke på vad som har hänt så, ja. Jag började liksom få upp ögonen för Hanna. Men samtidigt visste jag var hon stod och att hon, som hon nu har uttryckt sig, är extremt olesbisk. Så kände jag att ja, det finns inte en chans att jag får bara släppa det. Bor du här på hotellet? Ja, det. Du då? Ja, jag med. Ja, jag tänkte om du i sådana fall, vi kan äta middag eller något. Ja. Jag blir helt röd här. Absolut. Mm. Jag älskar att det är du som kommer upp frågan också. Jag vill jättegärna ge dig en chans och gärna fortsätta kvällen med dig. Jag blir jättegenerad. Gud, vad glad jag blir. Ska vi gå då? Ska vi gå vidare? Ja. Får jag en kram av dig? Jag ska dejta Hanna och det känns helt sjukt. Fast ändå sjukt bra liksom. Så att jag ser fram emot den här kvällen och framtiden, vad som komma skall. Jag är lite pirrig eftersom det är nog helt nytt för mig. Det känns skitroligt att höra att Emmy ändå har haft lite de här tankarna innan och att hon inte är omöjlig för att få tillbaka dem. Och just nu är jag bara jätteglad. Alltså det är så mycket känslor, för det är så här, från att ha byggt upp massa scenarion av det absolut värsta så blev det absolut bästa. Jag är så lycklig att hon känner så här.